Välkommen till den här videon om Johannesevangeliet. Jag är glad att du öppnade videon. I första kapitel av Johannesevangeliet är texten Ljuset som lyser i mörkret. Händerna på foto kan vara Guds händer som bär ljuset. Vi själva kan vara ljuset. Ljuset brinner bara när det är tänd. Du kan se detta som en symbol för lärjungarna. Som fick lågan på huvudet på pingstdagen. Låt oss be. Herre, vill du komma med din närvaro och hjälp oss att göra videon för din ära. Låt oss bli mer och mer medvetna om vem du är, om din storhet och din kärlek. För Jesus skull. Amen. I videon jag ska läsa ur Bibeln 2000 Skillnaderna mellan bibelöversättningar ska peka på och några anteckningar ska bli given. I begynnelsen fanns ordet. Och ordet fanns hos Gud. Och ordet var Gud. Det fanns i begynnelsen hos Gud. Allt blev till. Genom det och utan det blev ingenting till av allt som finns till. Ordet var liv och livet var människornas ljus. Och ljuset lyser i mörkret och mörkret har inte övervunnit det. Det kom en man som var sänd av Gud. Hans namn var Johannes. Han kom som ett vittne, för att vittna om ljuset, så att alla skulle komma till tro, genom honom. Själv var han inte ljuset, men han skulle vittna, om ljuset, det sanna ljuset, som ger alla människor ljus, skulle komma in i världen. Han var i världen, och världen hade blivit till genom honom. Men världen kände honom inte. Han kom till det som var hans och hans egna. Tog inte emot honom. Men åt dem som tog emot honom gav han rätten att bli Guds barn. Åt alla som tror på hans namn som har blivit födda inte av blod inte av kroppens vilja, inte av någon mans vilja, utan av Gud. Och ordet blev människa och bodde bland oss. Och vi såg hans härlighet, en härlighet, som den enda sonen får av sin fader. Och han var fylld av nåd. Och sanning. Johannes vittnar om honom och ropar. Det var om honom jag sade. Han som kommer efter mig, går före mig, ty han fanns före mig. Av hans fullhet har vi alla fått del med nåd och åter nåd. Ty lagen gavs genom Mose. Men nåden och sanningen har kommit. Genom Jesus Kristus Ingen har någonsin sett Gud den enda sonen själv Gud och alltid nära Fadern han har förklarat honom för oss. Det finns flera bibelöversättningar. Vi har läst från Bibeln 2000. Bibeln 2000 är en idiomatisk översättning och skulle vara enkel att läsa och förstå. Bibelöversättning 1917 har omodern språket. Reformationsbibeln 2016 bygger på Karl XII bibel och King James som bygger på grekiska grundtexten Textus Receptus 2015 Svenska folksbibeln Har ny översättning från grundtexten. För Nya Testamentet Gamla Testamentet Är delvis en ny översättning. och delvis en revidering av 1917 års översättning. Nya Levande Bibeln Är en översättning Från engelska Living Bible Målet var Översättning med vardagligt språk Enkelt att förstå Nu Bibeln är en helt ny svensk bibelöversättning. Nu Bibeln gått ut från grundtexten och är både läsvänlig och texttrogen. Svenska kärnbibeln är en expanderad översättning av Nya testamentet och används flera svenska ord. För att försöka förmedla grundtextens ord och förklara bibliska begrepp. Målet är att man ska kunna tillgodogöra sig Bibeln på samma sätt som när den skrevs. Andra bibelöversättningar är Helge Åkessons 1911 David Hedegård 1964 och Giertz 1981 för att nämna några. Bibel 2000 säger Ordet var liv. Alla andra Bibeln översättningar säger I Ordet var liv. Mose och Profeten är också Guds ordet. Jesus är inte. Mose och Profeten. Alla översättningar har var fylld av nåd och sanning. Nya levande Bibeln säger och hans kärlek och förlåtelse istället. I de flesta bibelöversättningen Jesus är Gud i Johannes 18 Bibel 2000 säger i Johannes 18 Den enda sonen själv Gud och alltid nära Fadern. Han har förklarat honom för oss. Reformationsbibeln år 1917 säger istället att Jesus var vid Faderns bröst. I hittade tre skillnader. I, ordet var liv. Nåd och sanning versus. Kärlek och förlåtelse. Och själv Gud. Kan vi säga. För alla Bibelöversättningar. I begynnelsen fanns Jesus. Och Jesus fanns hos Gud. Och Jesus var Gud. I Johannes 17,5 Jesus säger. Förhärliga nu mig. Hos dig. Fader med en härlighet jag hade hos dig innan världen var till. Alla bibelöversättningar har jamförbar texten. I Johannes 1, 18 alla översättningar säger att Jesus är Gud utan reformationsbibeln och 1917. I Johannes 8.58 av reformationsbibeln Jesus säger Sanneligen, sanneligen Säger jag er Jag är Det namnet Gud ger till Mose i brinnande busken. 1917 har Sanneligen Sanneligen Säger jag eder Förrän Abraham blev till Är jag Ja, det betyder att vi kan säga Baserat på alla översättningar att Jesus är Gud. Kan vi säga Allt blev till genom Jesus och utan Jesus blev ingenting till av allt som finns till för det Kolosbrevet räcker i Bibeln 2000. Allt är skapat genom honom och till honom och han är för alla och allting består. i honom. Jesus själv säger jag är uppståndelse och livet jag är vägen sanningen och livet jag är världens ljus den som följer mig skall inte vandra i mörkret utan har livets ljus. Så vad kan vi säga? I begynnelsen fanns Jesus. Och Jesus fanns hos Gud. Och Jesus var Gud. Jesus fanns i begynnelsen. Hos Gud. Allt blev till. Genom Jesus. Och utan Jesus. Blev ingenting till. Av allt som finns till. Jesus var liv. Och livet var människornas ljust. Så stor är Jesus. Så har vördnad. Och repekt. För honom. Han är inte. Vem som helst. Ingenting. Är för stort. För honom. Johannes. Börjar med. Gud vill kommunicera med oss. Han uppmärksammar oss och vill vara nära oss. Han är ingen Gud på avstånd. Där man måste veta vad man gör. Annars, han kommer, att stå, bredvid dig. Jesus kom, till den här världen. Men varför? Om vi gör något med händerna, och det misslyckas, är papperskorgen nära? När Gud gör något med sina händer, försöker han fixa det. Om det inte är rätt, han ger inte upp, även om han vet att han själv måste lida för det, även om det kostar hans död. På korset, ljuset lyser, Även idag finns det en chans att vara i ljuset. Jesus sände efter den heliga ande som fortfarande lever i många människor. Den heliga ande kan ge oss insikt i alla situationer. Och Jesus är vår förespråkare inför Gud faden. Jesus är vår möjlighet i Jesus fanns liv. Jesus är vår möjlighet. I Jesus fanns liv. I Johannes 14.6 Jesus säger Jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till faden. utom genom mig. Gud ger liv. I Jesus men också, ingen kommer till Fadern, utom genom mig. Han var livet. Gud ger Jesus, den enda chansen, att leva. Det ger två sätt att svara på ordet. Negativ, men världen kände honom inte, och hans egna tog inte emot honom. Eller positiv, men åt dem som tog emot honom gav han rätten att bli Guds barn. Åt alla som tror på hans namn. Som har blivit födda. Inte av blod. Inte av kroppens vilja, inte av någon mans vilja. Utan av Gud. Det negativa svaret kan bero på att du inte bryr dig. Och inte nödvändigtvis betyder aktiv aversion. Passivitet är väggen bort från Gud. Vi kan välja honom. Lukas 11.13 säger Om nu redan ni som är onda förstår att ge era barn goda gåvor skall då inte Fadern i himlen ge Heligande. åt dem som ber honom han vill detta syns också i Johannes ord om nåd och sanning. Ty lagen gavs genom Mose, men nåden och sanningen har kommit genom Jesus Kristus. Av hans fullhet har vi alla fått del med nåd och åter nåd. Nåd och sanning är båda viktiga. När vi talar om tro Jesus säger aldrig, jag är nåd, men han är sanningen. Johannes kommer att visa att sanningen, inte alltid, är lätt att acceptera. Johannes var ett tydligt exempel, genom att peka på Kristus. Johannes var en man, som vi, det kan vi, precis som Johannes är vittnen, om ljuset, i Jesus. Ytterligare två saker kan sägas om Johannes. Johannes var verkligen viktig. Han är till och med den ende som nämns, här i inledningen till detta evangelium. Inte bara med namn, utan omfattande med uppgifter, och allt. En vilken uppgift? Tänk bara! Han visste vem Jesus var. Han visste vad han förberedde folket för. Han visste vem han pekade på, vilken otrolig glädje han måste ha haft. När han beredde vägen. För Jesus. Hans Frälsare. Vår Frälsare. Hela världens Frälsare. Jesus kommer tillbaka. Vi kan också vara så glada och se framåt. Det kanske inte är under vår livstid, men en dag kommer han. Och då som kung. Och inte som bebis i ett stall. Vad underbart! Det kommer att bli till slut bara i dig min Jesus. Vilken underbar Gud vi har som tog sig besväret att komma till oss och till och med hängde på korset för oss för vårt fel. I Jesus finns liv. Han vill vara vårt ljus i våra liv bara i dig min Jesus vilken välsignelse att han kom för oss. Låt oss tacka Herre Jesus, tack för att vi kan lära känna dig. Kommer du att stärka vår tro? För Jesus skull ber vi dig om detta. Amen.